foto. Daniel Stiller, Bildbyrån. IFK Göteborgs nye tränare Poja Asbaghi talar ut om sin första tid i en av Sveriges största klubbar. November stod det klart att den blott 31-årige Poja Asbaghi skulle ta över ansvaret som huvudtränare för anrika IFK Göteborg. I en intervju med fotbolldirekt.se summerar han sin första tid i Blåvitt. Det är när. Det är klart det är, och det ska det vara att leda en av Sveriges största klubbar. Det är klart att det kanske har hunnit bli lite mer vardag än i början, men samtidigt så tror jag inte att det någonsin blir riktigt vardag att leda en klubb som IFK Göteborg. Det är ett enormt ansvar man känner, det får man leva med och det gillar jag att göra, säger Asbaghi till fotbolldirekt.se och fortsätter. Det har varit precis så spännande som jag trodde. En stor del av nerven handlar också om att folk vill se vad jag kan, vad jag har att komma med, vad vi har att komma med. Ja, det ser lovande ut. Nu handlar det om en enskild match, men det säger någonting att vi visar att vi klarar av att spela så jämnt med en klubb som kanske har ett 50 gånger så stort kapital som oss. Nu gjorde vi det, vi är till och med nära att kvittera. Men det handlar inte bara om att vi är nära resultatmässigt, vi visar också att vi inte låter MFF styra oss. Vi underordnar oss inte Malmö, den unge tränaren gör ingen hemlighet av sina ambitioner, vi kan vara störst. Det ska vi vara igen, men vi är det inte just nu, inte just idag. Men det är ju målet, det är det IFK Göteborg ska vara. Vi har ingen rik investerare som pumpar in pengar. Därför är Pontus Dahlberg-affären klar för Watford så viktig för oss, och det ska inte vara den sista. Vi ska ta fram fler spelare som honom, det måste vi göra, konstaterar Blåvitts tränare för sajten. Artikeln presenteras av Klicka här för att få din exklusiva bonus. Damir Turcic, info@fotbolltransfers.com.